Shalom, shalom, shalom. Beter እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid till er. ሎሚ ድማ በዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝና መጺና ኣለና Idag har vi förberett Guds levande ord till er. ስለዚ ሎሚ ድማ ኣብዛ መጽሓፍ ሳልሳይ መዓልቲ በጺሕና ኣለና Och idag har vi kommit till den tredje i den här boken. ስለዚ ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና Så idag kommer vi få ta del av det ord som vi kan ha för den här dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ሓጎስ ዝብል እዩ Och det vi kommer att prata om idag det är glädje. ፊልጵ ምዕራፍ 4 ጥቕስ 4 I Filipperbrevet kapitel 4, vers 4. ብጎይታ ኩሉ ሰዓት ተሓጎሱ ደጊመ ተሓጎሱ እብለኩም ኣለኹ ይብል Gläd er alltid i Herren. En gång vill jag säga er, gläd er. ክርስትና ናይ ሓጎስ ህይወት እዩ Kristet livet, det är ett glädjesliv. ክርስቲያን ኮንካ ኣብዚ ፍጹም ሓጎስ ንርእስኻ እንተደኣ ትረኽባ ኣለኻ ኮንካ ወይ ትክክለኛ ፍልጠት ኣሓስካን ኣለኻ ማለት እዩ Om du är kristen och inte lever i den fullkomliga glädjen, då betyder det att du har inte fått tag på det riktiga kunskapet. ምክንያቱ ኢየሱስ ክርስቶስ ናብ ፍጹም ናይ ሰማይ ሓጎስ ኣእቲና እዩ Och det är för att Jesus Kristus har tagit in oss i den fullkomliga glädjen. ብክርስቶስ ምስ ኣመና ተቐቢልናያ ዘለና ኣብ ውሽጥና ዘላ ህይወት እሳ ፍጹም ናይ ኣምላኽ ሓጎስ ኣለዋ När vi tar emot Kristus i våra liv, då tar vår inre människa ta emot den fullkomliga glädjen. ስለዚ ኢየሱስ ክርስቶስ ክውለድ ከሎ መላእኽቲ መጺኦም ነቶም ጓሶት እንሆ ንብዘላ ዓለም ዝኸውን ዓባ ሓጎስ ተወሊድልኩም ኣሎ ኢሎም Det är därför när Jesus skulle födas, då kom änglarna till herdarna runt omkring och sa: det har kommit glädje som kan räcka till hela världen som blir född till er idag. ሪኹም ኢየሱስ ሓጎስ ሒዙ ናብ ፍጥረት መጺ Ser ni, Jesus har kommit med glädje in till jorden. ስለዚ ልክዕ ንኢየሱስ ዝተቐበልናላ መዓልቲ ናብዚ ናይ ሰማይ ሓጎስ ኣቲና ኢና Så exakt när vi tar emot Kristus Jesus i våra liv så kommer vi in i den här fullkomliga glädjen. ስለዚ እዚ ብክርስቶስ ዝተቐበልናዮ ህይወት ብሓጎስ ጥራሕ ኢና ክንነብሮ ንኽእል Så det kristna livet som vi har fått tagit del av, vi kan endast leva det i glädje. ዳስ ዋይ ካብቲ ሓደ ክርስቶስ ኣብ ህይወትና ዝግለጽ ወይ ድማ እታ ውሽጥና ዘላ ህይወት ኣብ ህይወትና ትረአ ብሓጎስ እዩ Så en av de frukterna som våra liv visar sig i vårt kristna liv, det är genom glädje. ያ ሪኹም እዚ ዝነግረኩም ዘለኹ ሓጎስ ከምቲ ኣብ ዓለም ደሉ ዝጥቀሙሉ ሰባት ኣይኮነን Det här glädje jag pratar om, det är inte samma glädje som man använder sig i världen. እዚ ሓጎስ እዚ ኩሉ ሰብ ክጥቀመሉ ይክእልን እዩ Det här glädje kan inte alla människor använda sig av. እዚ ሓጎስ እዚ ልቦም ንክርስቶስ ዝሃቡ ጥራሕ እዮም ክጥቀሙሉ ይኽእሉ Den här glädjen, det är endast de som har gett sina hjärtan till Kristus som kan ha ta del av den. ምክንያቱ እንተ ደኣ ንክርስቶስ ልብኻ ሂብካ ደይተቐቢልካዮ ውሽጥኻ ዳግም ኣይተወለድካ Och det är för att om du inte har gett ditt hjärta till Kristus, då har du inte blivit på nytt född. ስለዚ ውሽጥኻ ዳግም ተደይተወሊዱ እዚ ንዛረበሉ ዘለና ሓጎስ ኣብ ውሽጥኻ የለን Och om du inte har blivit på nytt född, då finns inte den här glädjen vi pratar om inom er. እቲ ብክርስቶስ ዝንበር ህይወት ኣይጀመርካዮ Då har du inte börjat starta det livet som är i Kristus. ስለዚ እቶም ብክርስቶስ ምንባር ድጀመሩ ግን እዚ ሓጎስ ኣብ ውሽጦም ኣለዎ Men de som har börjat vandra i Kristus, de har det här glädje inom sig. ኣብ ዓለም ደሎ ሓጎስ ዝኾነ ነገር ምስ ኮነልካ ትሕጎሶ ሓጎስ እዩ Den glädje som finns i världen, det är när något bra händer dig, det är då du gläder dig. ኣብ ዓለም ዘሎ ሓጎስ ኣዝዩ ጊዜያዊ እዩ Den glädje som finns i världen, den är väldigt tillfällig. እዚ ሎሚ ንዛረበሉ ዘለና ሓጎስ ግን ጊዜያዊ ዘይኮነስ ዘለዓለማዊ እዩ Men den här glädjen vi pratar om idag, den är inte tillfällig, den är evig. ኣብ ዓለም ዘሎ ነገር ኣብ ዙርያኹም ዘሎ ነገር ዘይቋርጽ ሓጎስ ክበኩም ዓቕሚ የብሉ Det som finns i världen eller runt omkring er, det kan inte ge er en glädje som inte kan sluta. እዚ ዝዛረቦ ዘለኹ ሓቂ ከም ዝኾነ ኩልኹም ትፈልጡ ኢኹም Och det här ordet, eftersom det stämmer, det kan ni alla bevittna. ምክንያቱ ኣብዚ ንዛረበሉ ዘለና ፍጹም ሓጎስ ከንብር ድኽእል ነገር ኣብ ዙርያኹም የለን Och det är för att en glädje som kan få er leva i evighet, det finns inte runt omkring er. ስራሐይ እንድሕር ኢልኩምኒ ስራሕኩም ኣብ ዝገደፍኩምዎ ጊዜ ምሕዛንኩም ኣይተርፈኩምን Om ni säger till mig, mitt arbete är så, när er arbete tar slut, då kommer ni inte ha den glädjen. ምስ በርትዐኩም ምጭናቕኩም ኣይተርፈኩምን När det blir tufft för er, då kommer ni stressa er. ብቤተሰበይ ክሕጎስ እየ እንድሕር ኢልኩም ኣብ ቤተሰብኩም እውን ደይፅቡቕ ነገር ምስ ረኣኩም ምሕዛንኩም ኣይተርፈኩምን Om ni säger jag kan glädja mig i min familj, då när det blir lite tvister så kommer ni sluta med att ni inte glädjer er. እዚ ንዛረበሉ ዘለና ሓጎስ ካብ ደገ ትጽበዩ ዘይኮነስ ካብ ውሽጢ ንደገ ዝወጽእ ሓጎስ እዩ
Den här glädjen vi pratar om, det är inte någonting man förväntar sig från utifrån. Den startar inifrån. ኣብ ዓለም ኮይንካ ትሕጎሱ ሓጎስን ኣብ ክርስቶስ መጺኻ ትሕጎሱ ሓጎስን እቲ ዝዓበየ ፍልል እዩ እንታይ ምዃኑ ትፈልጡ? Vet ni vad som är den största skillnaden? Det glädje som du har i världen och det glädje du får i Kristus. ኣብ ዓለም ኮንኩም ትሕጎስዎ ሓጎስ ካብ ደገ ኢኹም ትጽበይዎ። Det glädje ni har i världen, det är något du förväntar dig utifrån. ዝኾነ ነገር ክሳብ ዘይኮነልኩም ኣብ ደገ ኣይትሕጎሱሉን ኢኹም። Om inte någonting händer för er där ute, du kommer inte vara glada. እዚ ንዛረበሉ ዘለና ሓጎስ ግን ካብ ውሽጢ እዩ ዝወፅእ። Men den här glädjen vi pratar om, den startar inifrån. ዝመጽእ ንጽበየ ዘይኮነስ ኦሬዲ መጺኡ ኣብ ውሽጥና ዘሎ እዩ። Det är inte någonting vi väntar ska komma, det är någonting som har redan kommit. ኦኬ ኣብ ነህምያ ምዕራፍ 8 ጥቕሲ 10 ከም ዝብል I Nehemia kapitel 8, i vers 10 står det så här. ንሱ ከዓ ኪዱ ዝሰበሐ ብልዑ ዝጣዕመ ድማ ስተዩ ነቶም ዘይብሎም ከዓ ጊዲኦም ስለድሎም እዛ መዓልቲ ንእግዚአብሔር እዛ መዓልቲ እዚኣ ንጎይታ እተቐደሰት እያ እሞ ሓጎስ እግዚአብሔር ኃይልኩም እዩ እሞ ኣይትጓሃዩ በልዎም። Och han sade till dem, gå iväg och ät er bästa mat och drick er sötaste vin och sänd gåvor av detta till dem som inte har något färdigt. Ty denna dag är helig för vår Gud. Var inte bedrövade, ty glädje i Herren är er starkhet. ሓደ እዛ መዓልትና ኣምላኽ ድተቐደሰት እያ ኢሉ። För det första sa han att den här dagen är helgad för Gud. እዚ ማለት ንኣምላኽ ድተፈለየት እያ። Det här betyder att den är avskild för Herren. ኣብ ንኣምላኽ ድተፈለየት መዓልቲ ናይ ኣምላኽ ሓጎስ ኣሎ። I den dagen som är avskild för Herren finns det glädje. ኣብቲ መንፈሳዊ ህይወት ንሕና ኩልና ናብ ብኣምላኽ ድተቐደሰት ሰንበት ኣቲና ኢና። Och i den andliga världen, alla vi som har tagit emot Kristus, vi har kommit in i den helgade söndagen. ምክንያቱ ንኣምላኽ ድተቐደስና ህዝቢ ስለ ዝኾንና። Och det är för att vi är ett folk som har blivit helgat för Herren. ስለዚ ኩለን መዓልታትና ናይ ሓጎስ ክኾና ግድን እዩ። Så att alla våra dagar ska vara i glädje, det är ett måste. ምክንያቱ ኣብ ንኣምላኽ ድተቐደሰ ህይወት ኣቲና ኢና። Och det är för att vi har kommit in i ett helgat liv i Kristus. ስለዚ ካልኣይ ቀፂሉ እንታይ ኢሉም ሓጎስ እግዚኣብሔር ሓይልኩም ኢሉም። Och i fortsättning sa han att glädjen är i Herren är er starkhet. ኣምላኽ ኣብ ህይወትካ ሓይልኻ ክኸውን ትደሊ እንትኾንካ ብኣምላኽ ምዕጓስ ከዓ ተመሃር። Om du vill att Herren ska vara din starkhet, då behöver du träna dig att vara glad i Herren också. እንተ ደኣ ትጭነቕ ኮንካ እንተ ደኣ ትጉሂ ኮንካ እግዚኣብሔር ሓይሉ በኣኻ ክገልጾ ይክእል። Om du lever i sorg och ångest, då blir det ganska svårt att Gud ska uttrycka sin starkhet genom sig. ኑ ሓጎስ እግዚኣብሔር ሓይልኩም እዩ ዝብል ቃል ኣምላኽ። Det står att glädjen i Herren är er styrka. ስለዚ ኢቭን ንኩሉ መከራኹም ከም ሓጎስ ቁፀርዎ ይድብል። Så även i all våra svårigheter och lidelser, räkna det som glädje, står det. ምክንያቱ ብክርስቶስ ኣብ ልዕሊ ኩሉ ሰዓርቲ ስለ ዝኾንኩ። Och det är för att i Kristus är ni segrare över allt. መንግስቲ ኣምላኽ ብብልዕን መስተን ኣይኮነትን ኢልዋል። Guds rike är inte genom mat och dricka bara. ብመንፈስ ቅዱስ ግን ጽድቅን ሰላምን ሓጎስን እያ። Men i den helige ande är en rättfärdighet, glädje och frid. ሓይሊ ኣምላኽ ኣብ ሓጎስ ኣምላኽ እዩ ዘሎ። Guds styrka är i Guds glädje. ስለዚ ኩሉ ግዜ ተሓጎሱ ኩሉ ግዜ ብሓይሊ ክትመላለሱ። Så gläd er alltid, så kommer ni leva alltid i Herrens styrka. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är värdefulla och starka. I love you so much. Jag älskar er.